Hej och välkommen till Åsele. Idag ska vi få följa med föraren Erik Moberg på svartambulansen. För att den vanliga ambulansen fick ju lägga ner på grund av ekonomiska skäl. Här har vi då föraren Erik Moberg. Hej och välkommen. Tack så jättemycket. Mm. Vad har du för utbildning? Jag har en gedigen charkuterist- och bageriutbildning som jag har gått i 3 år. Treårig. Men vad har det med omvårdnad att göra? Ja, svin som svin brukar jag säga. En människa är uppbyggd ungefär på samma sätt som en gris. Revben, fläskfilé, njurar, lever, ja, etc. Alltså kan man också säga det. Mm. Är du ensam? Eller? Jag är ensam. Tyvärr finns det inga ekonomiska möjligheter att anställa någon fler. Det var ju tråkigt. Ja, tråkigt. Men jag känner igen dig i någon annan. Ja, men jag måste göra klart med sponsor. Jag jobbar även på ICA nära Åsele. De sponsrar mig mycket bland annat. Lite... Oj, jag larm. I svartambulansen Erik Moberg. Vad säger du? Trillat i duschen. Fallskada. Huvud, ben. Vi kommer på stört. Det här är ett fall för mig. Lurgatan 1, 2, 3. Okej, jag kommer. Vi fick ju bråskan larm. Nej, det här ser inte bra ut alls. Vad har du gjort egentligen? Jag skulle duscha så halkade jag på tågen där. Oj, och hamnade här. Ja, och slog benet i armen. Så jag är tillbaka. Åh, det är väldigt bra. Jag börjar alltid att... Sådana här sår täcker jag alltid med Coca-Cola. Coca-Cola, vad hjälper du mot? Ja, du ser Coca-Cola, det tar bort blodet snabbt och så får jag en fin ärrbildning. Kolskrön gör att det blir en fin ärrbildning sen efteråt. Aj. Sen brukar jag bara vira omkring med vanligt hushållspapper. Det funkar bra det också. Funkar bättre än bara först faktiskt. Aj. Så, och så när vi kommer till station. Du ska vi sy ett fint märke på såret. Det kan vara en elefant, fågel eller något klubbmärke. Modo. Vem du känner på Modo, det blir faktiskt det. Sådär. Men du ser lite dimmig ut. Jag tror jag måste ta lite tabletter så du... Då ska vi se. Alvedon. Rohypnol. Lavemang. Viagra, vad hjälper det mot? Det hjälper att blodkropparna står upp för kroppen och gör den stark och så även en liten priprim. Så, det räcker bli bra. Kan vi se om det där verkar. Det tog bort, det var bra. Sen har jag alltid kontakt med en läkare, en överläkare. Ska vi se. Ja, hallå, det är Erik här. Jag känner mamma. Jo, men det är bra med mig. Och Paulina var bra. Jo, men det är bra. Jo, det är köttfärs som vi blir lite veckan. 49,90. Ja, irländska. Ja, inte så fin. Ja, nu ska vi kan fläska dig. Men du morsan. Jo, men, ja, men jag har tvättat mig. Jo, jag har rena kalsonger. Jag har det, jag lovar. Men ja, oj, jag har en patient här nu då. Ja, han skakar. Han har varit med om fallrycka. Blodigt ben och ont i slå huvudet. Jag gav honom upp noll i prem. Var det inget bra? Okej, jag vill ta honom på riktigt på en gång. Ja, men tack så mycket. Hej. Jag tror du måste hjälpa mig här nu för det här. Det här är vad det är. Han skakar som en... Oj, men hur går det när du själv med? Ja, men då tar jag trucken och så lyfter jag upp han. Oj, men du, nu har jag även bröstförstoringen. Du ser att han har en liten kul näsa. Jag gör lite näsförstoring, lite näsoperation. Han ser ut att illa. Det ser lite illa. Vi får se, det var Rohypnolet som... Så. Oj! Ja, det var bra att du kom ut nu. Lite. Men spring inte i bilen. Det här börjar inte se något bra ut alls. Jag ser att vi inte har bensin så vi kommer till Lycksele.
Har du en förskottsbetalning på 250 spänn så vi, kommer dit? Jag har glömt börsen hem. Men morsan och farsan då, de måste väl ha några pengar? De är borta någonstans. Jaha. Ja, men då blir det lillögd där för dig då. Det är akut. Akut, akut. Jag måste få mitt dagliga bröd. Du måste ha mat på bordet. Många bra. Hade du pengar då? Nej, tyvärr inte på mig om du inte tar något kort. Jag tänkte kort. Svart. Det finns en svart ambulans. Vad blir det lägre? Ja, så här ser det alltså ut för Erik Moberg med svart ambulansen. Inte det lätt alla gånger. Vi får se. Fortsättning följer.